Ja men tja, välkommen till Hjälvis Sven här. Några tankar från köksön. Nyligen hemkommen från jobbet. Vaktis har varit här och fixat den läckande kranen, duschen. Det sitter en sån här blandad med ett vrede när man drar igång vattnet. Det sitter en ventil där som då behövdes bytas. Det får göras lite med x antals års mellanrum, beroende på hur mycket man använder den. Och det är gjort, och frid och fröjd i duschen. Det läcker inte längre. Kanon. Så är det när man bor i hyreslägenhet. Och kan man då lyfta luren eller gå ner till felanmälan och be dem åtgärda. Kostar ingenting extra. Jag vet inte hur det är, men har köplägenhet, bostadsrätt, när sånt går sönder eller börjar springa läck, blandar och sånt, är det då den som äger lägenheten eller är det bostadsbolaget eller föreningen? Jag tror nog att det är den som bor där som får stå för fiolerna. Men en sån här liten ventil är inte så himla dyr. Det kan man köpa typ vilken VVS-butik som helst. Ja, sitter här med en rostmacka. Bara precis, absolut ingenting har hänt. Jo, jag var som kund idag. Det gör jag ju varje dag. Lämna paket. Man livs i högsta staket, står varning för hunden. Men har man ytterdörren hemma så bör man väl höra när man ropar sådär. Men hundkräket var jättesnäll ändå alltså, men hunden alltså, den nafsade i mina ben och drog i mina byxor. Den var alltså, de hade inte varit för att de hade kamerabevakning på tomten, så tror jag nog att jag hade sulat handdatorn efter gicken, så den, men det hade jag aldrig fått tag i handdatorn sen. Kanske varit lite dumt, men ja. Man fick använda knät hela tiden, för den gick ju mot attack och hoppade med och sen höja rösten riktigt ordentligt och säga till hunden på skarpen, och satte den sig ner och tog det lugnt. Har man då ett paket aviserat då att man får ställa det på trappen mot bildbevis, då ska man se till att hunden inte går lös på tomten, tycker jag. Kan inte bara ställa det ute på gatan som vem som helst kan ta det. Inga försäkringar som gäller. Nej, jag tycker faktiskt att har man beställt hem grejer till sig eller att någon ska komma och leverera någonting, om man har en hund som är lite ilsk, se till att ha den inlåst. Kunde varit min motpartner, alltså han som kör för Bring, den killen, Stefan heter han. Jättetrevlig. Han har blivit attackerad av hund tillräckligt. Han är livrädd för hundar. Så han fick gud med att ligga på sjukhus för den stackaren. Ja, så kan det gå. Ska man göra en polisanmälan på ägaren? Jag vet inte att jag dricker någon märken på kroppen, men det gjorde ju ont. Så jag tycker det spelar ingen roll om det står skyltar varning för hund. Ja. Telefonen hade jag lämnat i bilen så jag kunde inte ringa. Stod i handfallen, jag var tvungen att ta mig därifrån. Tisdag. Betala de sista räkningarna. Det är tråkigt, man måste göra. Vi värmer mat. Ja. Vi har lagat som nu skulle räcka till mer än en gång. Det blir köttgrytan idag som jag gjorde. Mycket mer än så händer det inte.
Så tack än en gång för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag gör er dag på ett eller annat vis. Så ses vi i ett annat klipp. Får ni ha det. Tja!